har du gjort, Marie? Kolla. Kolla här. Hela arsenal så kommer. Kan jag vara besviken om de åker därifrån nu? Shit vad många. Fiskmåsarna däremot är ute. De brydde sig inte om. Nu åker de. Djupt besvikna. Ett kex och så kommer det så här 100 ankor. Vad är roligt, Christian? Vad är roligt? Ja, mycket anker kommer. Bara en kvar och det var den första som var här antagligen.